lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. Jävla fittfilmare. Och kameran också. Jävlar vilken ny kropp där alltså. Fick du det? Ja, vi har film. De måste gå ut och kolla på det här. Ja men det här, han klarar ju sig fint. Det är ju 7 färs. Och jävlar, kolla den här bromsar. Jävlar. Men alltså du hänger. Och jag tänkte att det skulle smälla så jävla hårt där. Fick det på film? Ja. Kolla, vi åkte in i väggen där och sen så vi fan snurra runt. Han var där. Åh. Ja. Du ser spåren. Ja. Vart inte blod? Ingen aning. Vadå fjärden är lika fjärden? Nej, det ligger där. Nej, vad som fan fjärden där? Det är ju fan tomt. De jävla fjädrarna ligger ju bara på... Jag confident säger att det inte är jag som monterar de här skjutsen i alla fall. Det var jag. Måste fortfarande få en riktig tid. Ja. Jag tror inte vill göra det utan fjädrar, va? Då kanske det går fortare. Ja, då går det fortare. Jag åker här i alla fall. Gick det bra? Det är mycket mer grepp där ute. Ja, fästet nyser det. Därför är man inte strömmar. Vad är fan inte? Nej. Det är bra. Have you ever fell apart? Tell me you know what it's like. Hiding in the dark, always looking for the light. I've been feeling so alone. But I'll find a way to make it out of this, and I promise I'll get away.
I helvete. Du såg den där när vi åkte av? Ja. Därifrån gled vi upp hela vägen hit. Nej. Vi bara raila på snövallen. Ja. Alltså det här är ju sjukt. Ditt Augustem. Den har inte pekat sådär va? Ett ryck till. What the fuck? Snacka om att tucka 14 tummar. Jävlar. Hur fan tycker du? Det var fan spännande. Jag trodde vi skulle rulla. Skjuter jag av någonting här fram eller va? Regskylten är borta. Eller så har någon fin. Ja, nej, fan nej. Han höll ju bra som helst. Han ser lika tråsig ut som han alltid gör. Alltså det har inte hänt så mycket. Nej, jag ska nog Ska ju en bumpercut. bumpercutta den här bilen. Jag tror det. Jävlar vad den är easy. Sen går man lägga sig på en jävligt bra, då står ingen där och filmar. Han gjorde mig. Fast inte lika illa. Vad är det att göra? Den här är, jag kan inte dra med den här, det finns ingen krok eller någonting. Va? Men jag kan inte Carina då? Ja, vi måste fan göra det. Jävlar vad det lör. Vadå, vad hände? Kolla. Åh. Jävlar vad low max. Du får en fastna på kanten. Jag kommer bara bryta benen snart då. Det är så jävla ful. Rally, det är riktigt rally. Där ja. Jag har ju stor fram.
Emils bil går goa. Och så ser man avgassystemet där nere på hängen. Oj, oj, oj. Åh! Två samma tonläge då hela vägen.